Behandla socialutskottets betänkande 15, frågor om psykisk ohälsa. Ordet för anförande går först till Acko Ankarberg Johansson, Kristdemokraterna. Varsågod. Herr talman, hälsa är fysiskt, psykiskt och socialt välbefinnande. En god hälsa är ju en bred definition och varje person är unik. Att känna välbefinnande är både ett generellt mål för befolkningen och något som varje enskild person ska kunna känna. Hälso- och sjukvården har till uppgift att både arbeta hälsofrämjande och att ge god vård när jag blivit sjuk. Socialtjänsten finns också där, så de har som mål att främja människors ekonomiska och sociala trygghet. Ge förutsättningar för jämlikhet i levnadsvillkor och möjliggöra ett aktivt deltagande i samhällslivet. Det civila samhället bidrar också till välbefinnande och god hälsa. Och generellt sett så mår vi ganska bra i Sverige. Vi har en god folkhälsa och den har förbättrats genom åren. Men när det gäller den psykiska hälsan så har den inte förbättrats, den har försämrats. Det kan vara besvär som oro, sömnsvårigheter, depression eller ångest. Besvär som påverkar mitt liv under en kortare period och en del besvär som går över av sig själv. Men det kan också vara besvär som leder till livslång sjukdom och förändrar hela mitt liv. Och besvär som jag behöver kontinuerlig hjälp med för att klara ut. Ungefär var tredje person som befinner sig i vårdcentralens väntrum söker för någon form av psykisk ohälsa. Och WHO anger att psykisk ohälsa är en av de största och snabbast växande utmaningarna för hela folkhälsan. Det är alltså en samhällsfråga att möta den psykiska ohälsan. Den drabbar unga, den drabbar mitt i livet och den drabbar den som är årsrik. Och att ge uthållig och samordnad hjälp till den som har psykisk sjukdom eller besvär, det är en självklar del av välfärden. Det är en del av välfärdens kärna och man ska få del av den oavsett vem man är och var man bor. Att förebygga psykisk ohälsa, det är en framtidsinvestering som vi inte har råd att låta bli att göra. Socialutskottet har valt att göra psykisk ohälsa till ett eget område när vi debatterar alla de motioner som har skrivits i höstas. Och jag tror att det finns anledning för hela politiken att göra psykisk ohälsa till ett eget område där vi enas om mål och strategier så att vi faktiskt kan bli uthålliga i det vi gör. Kristdemokraterna står bakom samtliga de reservationer som vi har lagt, men för tids vinning så yrkar jag här bifall till reservation 4 i punkt 2, herr talman. Vi vet ju nämligen en del, men sammantaget för lite, om varför den psykiska ohälsan ökar. Ska vi lyckas arbeta hälsofrämjande och sjukdomsförebyggande så behöver vi veta mer om orsakerna till det. Därför har vi kristdemokrater föreslagit det. Jag tror det är viktigt att fylla på med kunskap. Ta reda på det vi kan om hälsa och ohälsa. Vi behöver se det som den samhällsfråga det är. Då blir också åtgärderna bättre. Herr talman, ett område där utskottet har enats, alla partier, det rör samsjuklighet. Det handlar om människor som har både beroendesjukdom och annan psykisk sjukdom. Att leva med beroendeproblematik, det är att leva med en sjukdom. Det är inte en fråga om karaktär, utan det är en beroendesjukdom som kräver samordnade insatser och kompetent personal. Och detsamma gäller ju vid annan psykisk ohälsa. För en del människor så är det alltså samsjuklighet. Man har båda dessa eller kanske till och med flera sjukdomar som man lever med. Det är en väldigt utsatt situation där vi från det offentliga inte alltid förmår ge den hjälp man behöver. Vi har svårt att ge stöd och behandling som hänger ihop trots många insatser och ibland under lång tid. Istället blir det för många människor med samsjuklighet ett bollande mellan verksamheter och huvudmän. Ingen tar ett helhetsansvar. Och det blir ett lapptäcke av insatser. Ett lapptäcke som inte håller ihop. Och ibland har det fler hål än lappar. Vi behöver många insatser som fogas till varandra. Insatserna kommer se olika ut för olika personer eftersom behoven är unika. Men gemensamt för alla är ju att insatserna ska hänga ihop. Idag är det stor risk för att det blir ett hål i lapptäcket. Det finns en risk att man faller igenom. Och ibland har det där hålet blivit så stort att man faller igenom även om man har lagt en stor fin lapp i hålet. Men eftersom lappen inte hänger ihop med det övriga så räcker det ändå inte.
Utskottet har enats om att frågan om samsköplighet är mycket angelägen och att det dubbla huvudmannaskapet behöver förändras. Det ska vara en huvudman som är ansvarig för vården och personer som lider av både beroendesjukdom och psykisk ohälsa. Det är ett viktigt steg, men räcker det? Nej, inte alls. Det krävs ju mycket mer för att vi ska lyckas bättre och ge god vård, stöd och behandling till människor med samsjuklighet. Men att låta det dubbla huvudmannaskapet bestå, det tycker inte jag är ansvarigt när vi vet att det är en del av problemet. Så jag är glad att yrkandet från oss kristdemokrater och andra partier har hörsammats och ett enigt utskott kan nu gå fram till kammaren med det här förslaget. Och för att vända den negativa utvecklingen av psykisk ohälsa så är ju en samordnad god nära vård oerhört angelägen. Såväl den pågående socialtjänstutredningen som primärvårdsutredningen, de är båda viktiga. Och de kommer att ha betydelse för hur vi kan arbeta framåt. Herr talman, jag vill avsluta med att tacka alla utskottet för ett gott samarbete. Ibland tycker vi olika och landar i olika förslag. Andra gånger landar vi gemensamt. Och jag tycker att det är bra att vi kan göra både och i utskottet. Tack för det. Tack så mycket. Vi närmar oss klockan 16 och jag föreslår att kammaren ajournerar sitt sammanträde. Om socialutskottets betänkande nummer 15 att antingen stanna för att lyssna i lokalen eller också lämna plenisalen. Då återupptar vi debatten med anledning av socialutskottets betänkande nummer 15, frågor om psykisk ohälsa. Och här var näst i tur för anförande Ulrika Heindorf, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Senast som jag debatterade psykisk ohälsa i denna kammaren, det var under den allmänpolitiska debatten i höstas. Då avslutade jag med orden, vi moderater tar den ökande psykiska ohälsan på stort allvar. Det brådskar att ta tag i det faktum att allt fler mår dåligt. Låt oss göra det tillsammans. Och det är ju verkligen glädjande att vi faktiskt gör det tillsammans här idag. För vi har två stycken tillkännagivanden som utskottet bifaller och således även kammaren. Och psykisk ohälsa, det är ju ett sånt område där vi behöver kroka arm över partigränser och över blockgränser. Och det är precis vad vi gör här idag och det är jag stolt över. Forum for Health Policy, det är en ideell och oberoende tankesmedja med syfte att inspirera och driva på utveckling och innovation inom vård och omsorg. För en vecka sedan så skrev de en debattartikel i Svenska Dagbladet. Jag hoppas alla inne i kammaren läste denna. Och rubriken löd, vi behöver en New York-plan mot psykisk ohälsa. Jag blev verkligen inspirerad av det nya greppet som han har tagit till i New York. Borgmästaren har gett i uppdrag och också skickat med 1 miljard kronor. Under 4 år så ska man investera i olika åtgärder för att möta psykisk ohälsa. Bland annat ska hela 250 000 personer utbildas i första hjälpen vid psykisk ohälsa. Det handlar också om att man ska identifiera och behandla alla gravida mödrar med depression. Man ska inrätta en organisation med 400 personer som är stödpersoner i primärvården. Ett 100-tal socialarbetare och psykologer har kopplats till skolor för att utbilda föräldrar i psykisk ohälsa. Och det här är bara några av alla de förslag och initiativ som man har gjort. Det är totalt 54 stycken initiativ och de här ska såklart följas upp noga och utvärderas. Varför berättar jag då om det här exemplet från USA? Jo, med tanke på den ökade psykiska ohälsa som finns både i USA och här i Sverige så finns det ett stort behov att låta sig inspireras om att ta just de här helhetsgreppen och nytänkande. Vi moderater anser, precis som borgmästaren på andra sidan Atlanten, att det finns ett stort behov av en heltäckande strategi för området psykisk ohälsa. Därför vill jag
fru talman, yrka bifall till Moderaternas reservation nummer 1 om en nationell strategi för området psykisk ohälsa. Vi vill att en nationell strategi bland annat ska innehålla förebyggande insatser, ett återinförande av den förstärkta vårdgarantin som tidigare fanns inom barn- och ungdomspsykiatrin, förbättra förutsättningen för samarbete mellan olika aktörer, stärka uppföljning och tillsynen om psykiatrin och utöka samarbetet med civilsamhället. Jag vill också nämna några ord om de två tillkännagivanden som en majoritet i utskottet har kunnat enats om och som vi moderater såklart ställer oss bakom. Jag är glad att utskottet ställer sig bakom det som från början var en alliansmotion där man föreslår stärkt tillsyn och uppföljning inom barn- och ungdomspsykiatrin. Det här är då grunden för tillkännagivandet. Att BUP håller en hög kvalitet i hela landet. Det är en förutsättning för en jämlik vård inom barn- och ungdomspsykiatrin. Det andra tillkännagivandet, det är extra viktigt. Det här handlar om samsjuklighet. Alltså när en person lider av både psykisk ohälsa och en beroendesjukdom. För allmänheten så tror jag de stora problem som finns med delat huvudmannaskap blev välkända när Sannes tragiska öde uppmärksammades av Uppdrag granskning i november förra året. Det blev fullkomligt uppenbart att en person som lider både av psykisk ohälsa men även av en beroendeproblematik behöver en och samma aktör att få hjälp av. Och så är det inte idag. Nu får regeringen i uppdrag att se över hur samsjuklighet kan samlas hos en huvudman och det är bra och verkligen på tiden. Fru talman, min kollega har också yrkat bifall till reservation nummer 4, vilket är bra. För ska vi någonsin lyckas att minska den ökade psykiska ohälsan så krävs det ökad kunskap till varför den psykiska ohälsan ökar så kraftigt. För det är först när vi vet orsakerna till ökningen som vi kan satsa förebyggande. Och är det någonting som jag verkligen hoppas på att vi i utskottet och här i kammaren kommer att diskutera de kommande 3,5 åren nästan, så är det just det förebyggande arbetet. Tack för ordet. Tack för det. Då går ordet för anförande härnäst till Klara Aranda från Sverigedemokraterna. Varsågod. Fru talman, vi har ingen plan. Den psykiska ohälsan är en av vår tids största folkhälsoutmaningar, men vi har ingen plan. Den politiska debatten har blivit ett ekorrhjul där samma argument snurrar. Alla är överens, ambitionerna finns, vi måste göra något. Och det gör vi. De senaste 10 åren har regeringar satsat över 10 miljarder totalt för att på olika sätt försöka stimulera utvecklingen inom området psykisk hälsa. Satsningar som i regel har varit projektfokuserade och kortsiktiga, där den statliga styrningen främst har verkat genom statsbidrag, nationella samordnare och olika slags överenskommelser. Försöksverksamheter, pilotprojekt, handlingsplaner och strategier. Kortsiktiga och spretiga punktinsatser med avsaknad av analytiska åtgärder. Enstaka problem observeras och ska lösas för stunden. Kvartalspolitiken är ett faktum och ekorrhjulet fortsätter att snurra. Därför är det nu hög tid att tänka om. Komplexiteten i att möta den växande psykiska ohälsan kan inte ha undgått någon politiker. Temporära förstärkningar är därför inte lösningen. Lösningen är en samlad och långsiktig statlig styrningsmodell där man utgår ifrån att den psykiska hälsan är hela samhällets ansvar och ser vikten av att samordna insatser och att arbeta tvärsektoriellt. Fru talman, Sverigedemokraterna efterfrågar politisk konsensus där alla partier i Sveriges riksdag för dialog och gemensamt lägger grunden för ett långsiktigt och hållbart arbete för att kunna ändra riktning och möta den stora utmaning som vi faktiskt står inför. Alla har del i ansvaret för den fortsatta utvecklingen och med samlad kraft kan vi faktiskt göra skillnad.
Vi har sett exempel på de positiva effekter som politisk samsyn kan medföra när vi nu banar väg för att se över huvudmannaskap och lagstiftning för psykiatrisk tvångsvård och beroendevård. Det är ett oerhört viktigt beslut som förhoppningsvis kan resultera i en samordnad reglering och en modern och diversifierad lag som förbättrar vård och hantering av personer med beroendeproblematik och svår psykisk ohälsa. Att få följa Sanne, en ung kvinna med beroendeproblematik och psykisk ohälsa, i hennes individuella kamp i samhällsprogrammet Uppdrag granskning väckte upp starka känslor hos många av oss. Konsekvensen blev således ett snabbt politiskt agerande som visar att politik kan vara pragmatisk och att vi kan samla majoritet för bra förslag oavsett partitillhörighet. Och det inger trots allt hopp i den annars ganska cementerade och byråkratiska politiska sfären där avsändaren många gånger väger tyngre än förslaget. Fru talman, i början på april fick vi ta del av ny statistik från Socialstyrelsen. Statistik som visar att förskrivningen av antidepressiva preparat fortsätter att öka. Den största procentuella ökningen har under de senaste åren varit hos barn och unga. 1 av 100 barn mellan 10-14 år fick under förra året antidepressiva läkemedel förskrivna. Förskrivningen av antidepressiva preparat i åldern 10-14 år har ökat med så mycket som 60% hos flickor och 40% för pojkar sedan 2014. Och det är en utveckling som vi inte kan acceptera. Vi har under de senaste decennierna kunnat följa en utveckling som går mot en fortsatt ojämlikhet i hälsa och en ökning av självrapporterad psykisk ohälsa, just främst bland barn och ungdomar. Och det är en av många anledningar till att den psykiska hälsan måste vara ett prioriterat område. Där vi också prövar nya angreppssätt och understryker vikten av insatser på alla samhällsnivåer. Och utgångspunkten för detta är ett helhetstänkande där vi inte avgränsar frågor om psykisk ohälsa till en fråga för psykiatrin eller socialtjänsten. Sverigedemokraterna står bakom samtliga våra yrkanden, men för tids vinning skull yrka enbart på reservation nummer 14. Tack. Tack för det. Då går ordet framförande till Anders W. Jonsson, Centerpartiet. Varsågod. Talman, det här betänkandet handlar om ett otroligt viktigt område, nämligen psykisk ohälsa. Men jag tänkte faktiskt fokusera på ett av alla de saker som behandlas i betänkandet. Och det handlar ju förstås om hur vi behandlar människor med beroendesjukdomar. Därför att i och med det här betänkandet och i och med det riksdagsbeslut som nu kommer nästa vecka så tar vi ett rejält steg framåt. Svensk sjukvård är ju lysande på många sätt. Vi har behandlingsresultat som andra bara avundas oss. Men just vad det gäller beroendesjukdomar och framför allt de som är narkotikaberoende så har vi oerhört dåliga resultat. Vi är på näst sista plats i EU-jämförelse. Det är 5 gånger så många med narkotikaberoende som dör i Sverige som det är i EU-genomsnittet. Det är bara Estland som har värre siffror än vad vi har. Det här handlar om 1000 ofta unga människor som dör varje år. Det är alltså 2-3 gånger fler än som dödas av trafiken. Och det här beror på stora brister vi har haft i hur vi har behandlat människor med beroendesjukdomar. Och det här är ju så stora siffror, 1000 döda per år. Men man ska tänka att det bakom var och en av de här siffrorna så handlar det om en käresta. Det kan handla om en mamma, om en pappa, om en son eller om en dotter. Förra året hade vi ett seminarium här i riksdagen då 32 mammor som nyligen har gett ut en bok. De begravde sina barn. En bok om kvinnor som alla miss sina barn i drogdöden. Det här är en oerhört gripande bok som är svår att lägga ifrån sig. Och efter att ha läst den här boken så förstår man vidden av de stora brister i hur vi i Sverige behandlar människor som insjuknat i ett narkotikaberoende.
I den här boken där vill mammorna uppmana föräldrar att vara närvarande med sina barn för att kunna upptäcka tecken på drogmissbruk. Och de vill skingra alla fördomar och tabun kring missbruket. Men de vill också allvarligt ifrågasätta den vård som vi erbjuder missbrukare i Sverige idag. Många av oss, skriver de, upplever att myndigheters syn på missbrukarna är att om en missbrukare dör, då blir det ett problem mindre. 5 gånger så många dör i den här sjukdomen i Sverige som i andra jämförbara länder. Och då kan man ju fråga sig, talman, varför är det på det viset? Jo, det beror på att det är just den här sjukdomsgruppen så har behandlingen till stor del styrts av politiska beslut och ideologi och inte baseras på vetenskap och beprövad erfarenhet. Och det är framförallt 2 kraftfulla ideologiska låsningar som vi har haft att kämpa mot. Den ena kommer från 70-talet då man sa att det är sociala missförhållanden som är orsaken till att vi har missbruk i Sverige. Om vi åtgärdar de sociala missförhållandena, då kommer missbruket att försvinna. Och det är det som gör att vi har den här oerhört märkliga ordningen i Sverige att det inte är sjukvården som har ansvar för behandlingen av den här sjukdomsgruppen utan det är den kommunala socialtjänsten. Det är i stort sett inga andra länder som har valt den lösningen. I det här betänkandet tar vi nu ett steg bort från det. Den andra låsningen, den är minst lika allvarlig, den kommer från 80-talet. När man trodde att om vi bara har en nollvision och ser till att narkotikan försvinner helt och hållet, då kommer det här inte att vara något problem. Och det är det som har lett till den här repressiva politiken som vi har i Sverige. Där vi har sagt till människor som har insjuknat i missbruk, beroendesjukdomar, att ja, men du får sluta använda narkotika, då löser sig dina problem. Och det är det man fortfarande ser i den svenska debatten. I morse när jag slår upp Arbetarbladet och Gävle Dagblad där hemma, då läser jag från det moderata regionrådet att det är omoraliskt att starta särskilda lågtröskelmottagningar för människor med beroendesjukdomar. Omoraliskt. Det är alltså 5 gånger så många som dör i Sverige som andra jämförbara länder. Och det är de här 2 ideologiska låsningarna som har gjort att vi ligger absolut sämst till vad det är att ta hand om den här gruppen av människor. De som kanske står längst ner på samhällsstegen och där har varit fritt fram för alla att spotta på och förakta och inte erbjuda den hjälp de har rätt till. Nu i och med det här betänkandet så är det ett stort steg framåt. Därför att vad utskottet säger nu, ett enigt utskott dessutom, det är ju att det får vara slut med det här med delade huvudmän. Det är helt orimligt att beroendesjukdomar, med tanke på den samsjuklighet som finns, ska behandlas av olika huvudmän. Och ofta lyfter man ju då psykisk sjukdom som en samsjuklighet och där är det ju siffrat på att mellan 30 och uppåt 70% av alla som har en beroendesjukdom också har en annan psykiatrisk diagnos. Men det man glömmer då, det är ju den somatiska samsjukligheten också, därför att människor som är fast i ett beroendesjukdom också har en hög andel andra somatiska sjukdomar. Det här är ett stort steg framåt när utskottet väljer att be regeringen om att återkomma med förslag på det här området. Det andra stora steget är ju att utskottet säger att vi måste också se över det här med tvångslagstiftningen. Vi har 3 olika tvångslagstiftningar som gör att det är nästan en plan i att människor ska falla mellan stolarna. Och det tredje, kanske inte minst, det är ju att nu är det alltså en enig riksdag som säger att det farmakologisk behandling för människor med beroendesjukdomar, det ska vara tillgängligt i hela landet. Och det var inte så många år sedan det var talare i den här talarstolen som sa att det statligt knark är också knark. Och vi ska inte använda skattebetalarnas pengar till att betala knark för de som är knarkare. Nu tar vi ett stort steg framåt och det känns oerhört skönt. Det här är ett viktigt steg. Och min förhoppning nu är att regeringen snabbt svarar upp mot det här, tillsätter de utredningar som behövs och ser till att det inte bara blir tillkännagivande i Sveriges riksdag utan att det dessutom blir lagförslag som innebär konkreta förändringar. Men det här är ju inte nog. Det kommer att behövas ytterligare förändringar också. Och min och Centerpartiets förhoppning det är det att det här nu kan bli ett steg i att vi säger att vad det gäller även människor med beroendesjukdomar så är de värda behandling baserat inte på politisk ideologi och politiskt tyckande utan baserat på vetenskap och beprövad erfarenhet därför att det är den här gruppen värd. Så jag yrkar bifall till utskottets betänkande. Jag står bakom
bakom Centerpartiets samtliga reservationer, men för att spara tid så väljer jag att bara yrka bifall till reservation nummer 4. Tack talman. Tack för det. Då går ordet härnäst för anförande till Karin Rågsjö, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack fru ordförande och tack Anders W. Jonsson för ett strålande anförande. I vissa frågor kan man liksom kroka arm och gå framåt, och det är just en sån här fråga vi ska göra det i. Jag blir alldeles tagen här. Så. Resurser, egenmakt, snabb vård, rehabilitering som leder framåt. Det är det människor som lider av olika typer av psykisk ohälsa ska få. Intressant. Så är det inte idag. 50% av de som vårdas för beroende har även en psykisk ohälsa. Och det har, precis som Anders har sagt, varit en långvarig decennier av marginalisering av beroende, och specifikt av beroende som har en psykisk ohälsa. Och det innebär också att det är en grupp som har väldigt svårt att känna hopp och framtidstro. Fru talman, det är ju fantastiskt idag att vi har tagit fram det här, de här förslagen, de här viljeyttringarna tillsammans, det måste jag säga. 1000 döda missbrukare i runda slängar år efter år, då måste man göra någonting. Och dagens beroendepolitik motsvarar inte forskning och evidens, precis så är det. Och det har inte heller tillförts tillräckligt med resurser till beroendevården eller psykiatrin, fru talman. Och grundstenen för att möta psykisk ohälsa och beroende, det är en välfärd, solidariskt finansierad. Och som vänsterpartist säger jag självklart utan vinster i välfärden. Men självklart även en vård och behandling utifrån forskning och ett synsätt som handlar om jämlik hälsa ska ges till personer som står längst bort. Så har det inte varit. De mest utsatta. Det är dags för dem nu. Och specifikt i Gävleborg hoppas vi på en uppryckning, och i andra delar av Sverige. Så. Vi behöver också en psykiatri som tar ansvar för beroende med psykiska diagnoser och med psykisk ohälsa. Och det har egentligen ingen hindrat dem till. De har bara inte gjort det på grund av också ett sätt och förhållningssätt, både inom socialtjänsten och inom beroendevården. Men det här räcker ju inte med lagändringar. Vi hoppas ju nu på att det blir en lagändring när det gäller huvudmannaskapet. Men det kommer inte räcka. Det behövs också en attitydförändring till beroende som ska ha rätt jämlik hälsa och insatser som grundar sig på forskning. Det säger jag igen, för så har det inte varit. Väldigt många har suttit och rört runt i sin egen lilla gryta, fru talman, när det gäller vilka typer av insatser vi ska ha. Välfärden måste nå de som är mest utsatta. Vi måste prioritera välfärden och inte skattesänkningar för de som har det bäst, vill jag också poängtera. 1995 så genomförde vi psykiatrireformen, ni vet, och intentionen var ju ut i samhället, och där stod vi alla bakom, och det var en fantastisk tanke, det måste man säga. Men det måste också finnas politiska muskler i den här frågan för att ge adekvat vård till de här personerna, samtal, bra boende, social samvaro, jobb på sikt och så vidare, att ge hopp. Så blev det inte för alla de som skrevs ut från institutionerna, det är uppenbart. Egenmakt och inflytande, det är nyckelord, tycker vi, för människor som drabbas av psykisk ohälsa, psykisk sjukdom. Det är så viktigt att de som söker vård inom psykiatrin, oavsett om det är på öppen avdelning, låst avdelning inom primärvården, vet sina rättigheter. Och vi vill faktiskt ta fram en rättighetskatalog för personer som söker just vård för psykisk ohälsa. För personer med psykisk sjukdom så behöver det finnas tydliga och väldigt adekvata riktlinjer, och de ska implementeras, det vore väl bra, för att vården ska vara just sammanhållen och likvärdig runt om i Sverige. Den ska finnas på plats, och det har vi sagt i vår reservation nummer 3, fru talman, som jag lyfter här.
Psykologförbundet, de uppger att 33% av Sveriges vårdcentraler att de varken har psykolog anställd eller vårdavtal med en privatpraktiserande psykolog. De kanske har i och för sig kuratorer som har tagit steg 2-utbildning och så vidare, men det här är ganska alarmerande tycker vi. För det här gör ju också tillgången till psykologisk behandling väldigt ojämlikt. De som behöver hjälp idag, de kan ju köpa den här hjälpen på stan om man har en lite så att säga, fetare plånbok, bättre ekonomi och så vidare. Och då blir det här en klassfråga, vilka som får den här samtalen eller inte. För tittar man in i psykiatrin idag så kan det vara så olyckligt som att de som har haft exempelvis en psykos eller något liknande, det är ju ett allvarligt tillstånd, varit inne tvångsinlagda under en vecka kanske, får tillgång till 3 samtal inom psykiatrin, detta i Stockholm. Det är ju inte liksom till fylles, det kan man väl säga ändå. Sen är det så här också att en del patienter nekas omedelbar hjälp för akut psykisk sjukdom, självmordstankar, psykostillstånd, trots att detta är livshotande tillstånd. Och det här innebär ju väldigt stora risker för personer som mår så dåligt. Och vi vet också idag, fru talman, att depression, djup depression, kan vara en dödlig sjukdom helt enkelt. Och vi vill att man ska ha en översyn av vårdgarantin för psykiatriska diagnoser och föreslå åtgärder för att just de med allvarliga tillstånd kan tas in direkt. Det är oerhört viktigt. Och det finns väldigt många, fru talman, berättelser om personer som inte har fått hjälp akut när de verkligen har behövt det. Många av de barn- och ungdomspsykiatriska verksamheterna inom regionerna upplever själva att deras uppdragsbeskrivningar är väldigt luddiga och vaga. Det finns inga gränsdragningar mellan BUP, barn- och ungdomspsykiatrin och övriga instanser. Och det skapar också en förväntan på BUP vad de ska kunna göra för någonting med väldigt komplexa patienter. Och då krävs ju resurser och de resurserna kanske inte finns alltid. Men vi vill att regeringen tillsätter en utredning som presenterar förslag på en nationell samordnad vård för de mest utsatta vårdkrävande barnen inom psykiatrin kan utformas, fru talman. För de barnen får idag väldigt, väldigt illa. De får inte det de behöver. Jag måste också passa på i den här salen och ställa en fråga till den nya konstellationen. Regeringen bestående av Socialdemokraterna, Miljöpartiet och Liberalerna och Centerpartiet som är förhandlingspart. Ni har ju tagit bort 90 miljoner från området psykisk ohälsa. De pengarna har istället lagts på Apotek, Produktion och Laboratorier AB. I vår ändringsbudgeten, det hör ju lite ihop kan man tycka. Och jag tycker det var lite märkligt. Men ni kanske har ett svar. Det vore så underbart att få höra det idag. För vi blev lite förvånade. Det här är ju ett prioriterat område, inte sant? Så, fru talman. Vi har många reservationer. Men för tids vinning så lyfter jag reservation 3. Avslag på övriga motioner i ärendet. Tack. Tack för det. Då går ordet för anförande härnäst till Lina Nordqvist, Liberalerna. Varsågod. Tack, fru talman. Jag är övertygad om att varje människa som drabbas av svår sjukdom behöver god vård och stödet att få tillbaka sitt eget liv och sin frihet. Och det var ju inte bättre i förrätt, fru talman. Men vi har heller inte gjort tillräckligt ännu. Och fru talman, varje gång jag hör människor berätta om sina liv med psykisk ohälsa och psykisk sjukdom, eller när jag träffar någon som oroar sig och lever nära någon som de tycker om som inte mår bra, då slår det mig hur otroligt ömtålig man blir av psykisk sjukdom. Vi blir mycket ömtåliga, vi människor. Och samtidigt så slår det mig också vilken otrolig skillnad det kan göra att få god vård och ett gott stöd. Där vi som patienter och anhöriga vet vem det är som är ansvarig, vem vi ska fråga när vi undrar någonting och känner oss otrygga och vad vi kan förvänta oss. Och vi liberaler, fru talman, vi har ett antal förslag om just sådana förbättringar som jag står bakom. För det första, beroendesjukdom
är ju ingenting en människa väljer, lika lite som vi kan välja att låta bli och bryta lårbenshalsen eller välja att få eller inte få diabetes eller välja Parkinson eller inte Parkinson. Och majoriteten av de människor som drabbas av beroendesjukdom, för talman, det är ju människor som också lider av bakomliggande annan sjukdom. Och sjuka människor ska inte bollas runt. Sjuka människor ska inte puttas som pingpongbollar mellan kommuner och regioner. Sjuka människor ska få vård. Det är inte svårare än så. Och därför behöver ansvaret för beroendevården självklart överföras till hälso- och sjukvården. Det är ett viktigt beslut vi har framför oss i kammaren. Jag är väldigt glad över att det är ett gemensamt beslut och att vi har valt att äntligen ta det här steget. För jag tror att det betyder mycket för människor. Det är en knapptryckning för oss, men för människor kan det förändra hela deras liv. Och jag är också glad över att vi väljer att säga just detta, att vi är hela människor med allt vi bär med oss, sjukdomar, friskhet, nära och kära, oavsett vilken sjukdom, oavsett vem vi råkar vara släkt med. Och detta måste ju naturligtvis också gälla oavsett var i landet vi bor. Så det är viktigt att regeringen får i uppdrag att se hur läkemedelsbehandlingen kan bli jämlik. Vad vi än är skrivna. Rätt läkemedel kan göra hela skillnaden. Och det här gäller ju naturligtvis all psykiatrisk vård. Inte bara beroende utan oavsett sjukdom. Jag minns när jag för länge sedan läste psykiatri och hörde om att när ett fungerande läkemedel för första gången upptäcktes som hjälpte någorlunda i alla fall, vid schizofreni. Då var det så efterlängtat att det läkemedlet döptes efter en känd magiker och trollkar, Truxa. Och jag tror att det är så det kan kännas. Att lida av en mycket svår psykisk sjukdom och äntligen få sin hjälp. Men just därför är det ju helt oacceptabelt att vissa människor träffar en trollkar som kan dra en kanin ur hatten. Men andra människor, fru talman, de träffar en person som inte har någon kanin att dra upp. Och detta beror på var vi bor. Det får inte vara så. Det får inte gå till så. Och vi liberaler accepterar inte detta. Och därför yrkar jag bifall till vår reservation 2. Som kräver att vården inte ska vara ett postkodlotteri. Vi vill införa psykiatricentra som är nationellt styrda. Vi vill ha en nationell psykiatrisatsning. Därför att var vi än bor ska vi kunna lita på. Att det finns inte maskor att falla igenom. Stödet åt den goda vården ska finnas där var vi än är skrivna. Och för ett barn, fru talman, då är ju psykisk ohälsa ännu mer påtaglig, obegriplig och mer drabbande än vad den är för oss vuxna. Barnen måste få tidig hjälp och det kräver naturligtvis tidig upptäckt. Och därför är det en viktig del av januariavtalet att elevhälsan ska stärkas och att vi skapar en ny vårdform där patienter snabbare får hjälp vid psykisk ohälsa innan man hinner bli ännu sjukare. Och jag är också glad över att överenskommelsen innebär att psykiatrin stärks och att vi upprättar ett mål om köfri barn- och ungdomspsykiatri. Som vi ju sen naturligtvis måste jobba hårt för att uppnå. Och där är jag övertygad om att det finns ingen quick fix. Här behöver både barn- och ungdomspsykiatrin men även skola, föräldrar, socialtjänst vara en del. Det finns inga lätta vägar mot målet. Jag är också väldigt glad över att Liberalernas, Centerpartiets, Moderaternas och Kristdemokraternas förslag ser ut att bli verklighet. Att kvaliteten måste stärkas i barn- och ungdomspsykiatrin genom att vi stärker tillsynen och uppföljningen. Det tror jag också är en mycket viktig nyckel. Och jag hade velat att vi tog reda på mer om varför den upplevda psykiska ohälsan ökar så kraftigt. Det skulle ha gjort den enklare att mota och förebygga. Men där var det för många partier som sa nej och för få som valde att än så länge säga ja. Men det är skönt att ändå vara försiktigt glad när man pratar om något så eftersatt och egentligen så allvarligt, fru talman. För det börjar röras på sig. Vi har mycket kvar, men jag tror att vi tillsammans kan nå väldigt långt. Och jag tror att det här kan vara en av de första snöbollar som när den rullar och blir större och större och större så kommer vi att le när vi tittar på den. Tack. Tack för det. Då går ordet framförande till Ann-Kristin Ahlberg, Socialdemokraterna. Varsågod.
Tack, fru talman. Den psykiska ohälsan kan drabba oss alla, oavsett om den beror på sjukdom, en missbruk eller en för tuff social eller arbetsmiljösituation. Om eller när någon drabbas är det viktigt att vi redan tidigt kan få hjälp av både läkare, psykologer, kuratorer eller annan relevant personal. I media har det lyft fram hur flera personer hamnar mellan stolarna och får inte den vård som de behöver och skickas fram och tillbaka. Och vi har fått berätta hur fasansfullt det kan vara både för den som drabbas men också deras nära och kära runt omkring. Regelverk och lagstiftning krockar om man har fler sjukdomar. Det kan vara att man både har ett missbruk och en beroendesjukdom och en psykisk sjukdom, det vi brukar kalla för samsjuklighet. Det kan vara extra problematiskt att få den hjälp man behöver om man har just då fler sjukdomar. Den sjuke får hjälp för den ena sjukdomen och mår kanske bättre efter ett tag och skrivs ut och skickas hem. För att då anser vården att de är färdigbehandlad. Men då har man inte fått hjälp av den andra sjukdomen. Och då är risken att personen i fråga åter blir sjuk. Och då kanske man hamnar än värre i sin sjukdomssituation. Vi socialdemokrater tycker att den som är sjuk, oavsett om man fått det genom dålig arbetsmiljö, har en psykisk sjukdom eller en beroendesjukdom, måste få hjälp. Oavsett vem som har ansvaret. Vi vet också att det faktiskt går att kroka arm och tillsammans få och behandla samtidigt. För många också vittnar ju om att det börjar med en psykisk ohälsa som gör att man startar sitt beroende av droger. Fru talman, regeringen fortsätter sitt arbete utifrån den nuvarande strategin för området psykisk hälsa. Som framgår i vårt betänkande har avsevärda satsningar gjorts på området psykisk hälsa. Under 2018 avsattes 1,7 miljarder insatser som skulle gå till området psykisk hälsa. Men det som många glömmer bort är vi måste se till att det finns kompetent personal som kan och vill jobba inom både elevhälsan, psykiatrin och missbruksvården. Se till att personalen får rätt förutsättningar, gör ett bra jobb och att det blir lite mer status att jobba just inom psykiatrin och missbruksvården. Oavsett om den bedrivs i kommunen, regionen eller landsting. Vi måste också våga titta hur de olika ersättningssystemen fungerar så att vi gör rätt saker. Inte bara det som blir en extra pinne i statistiken som kan redovisas om man kanske får en bättre ersättning just för den insatsen. I den så kallade ja-överenskommelsen som träffades mellan C och Socialdemokraterna, Liberalerna och Miljöpartiet anges att psykiatrin och elevhälsan ska stärkas. Och ett mål om köfri barn- och ungdomspsykiatrin ska slås fast. Det har också Sveriges statsminister sagt i sin regeringsförklaring. Och att psykiatrin också ska byggas ut. Och också att vi ska utreda en ny vårdform för patienter med en lättare psykisk ohälsa. SKL och staten ska sluta ett avtal om ett större statligt ansvarstagande med ökande resurser för att bland annat stärka elevhälsans främjande och förebyggande arbete. Motverka mobbning och göra särskilda satsningar riktade mot riskpersoner.
Ibland låter det som ingenting görs, men så är inte fallet. Det finns goda exempel som görs väldigt bra och på rätt sätt. Men det är inte alltid de bästa som lyfts fram. Men det är självklart att mer måste göras. Det som måste vara i fokus är den som lider och drabbas av den psykiska ohälsan. Och att den ska få rätt hjälp och så tidigt som möjligt. Men vi måste jobba mer förebyggande för att fler ska få en bra psykisk hälsa. Fru talman, det behövs mer forskning, mer kunskap och förståelse. För det ökar möjligheten att vi tillsammans kan ge rätt vård och omsorg efter behov. Det är inte alltid den som lider av psykisk ohälsa som står längst fram på barrikaderna och som ropar högst på vård och hjälp. Många vågar kanske inte ens prata om det eller söka den vård de behöver. För det är lättare att prata om och få förståelse för att man har en nyopererad åkomma eller att man har brutit ett ben än att prata om att man lider av en psykisk ohälsa oavsett orsak. Även om jag tycker att det har blivit bättre över tid så har vi alla ett ansvar att det måste bli lite mer lika att ta den psykiska ohälsan och dess konsekvenser på allvar, precis som vi gör med alla andra sjukdomar. Fru talman, vi har haft seminarium i riksdagen. Jag har själv varit ute på många ställen där man jobbar för fullt och på många olika sätt för att både förbättra den psykiska hälsan men också hjälpa den med psykisk ohälsa. Det som behövs mer, det är samordning, mer förebyggande, tidiga insatser och behandlingar som går att få i hela landet. För oss socialdemokrater är satsningar till vår gemensamma välfärd och de här sakerna viktigare än stora skattesänkningar för redan rika. Och avslutningsvis, medan rösten håller, så yrkar jag bifall till betänkandet. Tack. Tack för det, och drick lite vatten och så där, för det har begärts en replik. Karin Rågsjö, Vänsterpartiet, har begärt replik. Varsågod. Så, fru talman, tack. Jag har en modest fråga till regeringen. Och det är den här besparingen då som ni har gjort, Socialdemokraterna, tillsammans med Miljöpartiet, Liberaler och Centerpartiet, på 90 miljarder på området psykisk hälsa. Jag måste säga att jag blev lite förvånad. Alltså det handlar om vårdningsbudgeten. Och de pengarna har då lagts in i, det står väldigt tydligt angivet i vårdningsbudgeten, i som ett kapitaltillskott till Apotek Produktion och Laboratorier AB. Och jag skulle vara... Jag vet, fru talman, att Ann-Kristin har en ansträngd röst nu. Mm. Men jag hoppas ändå att fru talman, att Ann-Kristin kan svara på just de 90 miljonerna. Hur ni tänkte? Varsågod, Ann-Kristin Ahlberg. Varsågod. Tack, fru talman. Och tack, Karin Rågsjö, för frågan. Jag ska inte säga att det är 100% säkerhet. Men det jag vet det var ju att den budgeten som gick igenom förra året, det vet ju Karin Rågsjö lika väl som jag att vi hade önskat något annat alternativ. Men det blev ju så mycket mindre pengar och någon pott, och jag är lite osäker om det var precis just det som Karin Rågsjö frågar efter, användes inte tidigare. Och när vi då skulle ta bort för att få en budget som vi kunde presentera då och de pengarna som vi behövdes, så togs det bort där man inte hade använts pengar. Och jag tror att det är det som är den potten som man ser i budgeten, utan att till 100% säker. Men jag kan gärna återkomma när jag har dubbelkollat med regeringen.
Tack för det. Karin Rågsjö, varsågod. Fru talman, det låter ju lite, tycker jag, märkligt att ni, regeringen då, som du här representerar, ändå valde, fru talman, Ann-Kristin, att ni socialdemokrater valde att just ta bort de här pengarna från psykisk ohälsa som ett tickande problem och att pengarna inte hade gått åt. Men fru talman, jag ser fram emot Ann-Kristins svar när rösten har kommit tillbaka, när kontrollen har varit tottig. Tack. Tack för det. Då ger vi ordet för slutreplik till Ann-Kristin Ahlberg. Varsågod. Tack fru talman. Jag tycker att det är en relevant fråga, så att självklart ska vi ta reda på det så att Karin Rågsjö får ett riktigt svar. Tack, och då var det replikskiftet avslutat, och jag välkomnar alltid, det vet ledamöterna, att både för- och efternamn används, för det är ju vad som är sagt. Och med detta så har jag då ingen fler talare anmäld i den här debatten, och frågar kammaren om debatten med anledning av socialutskottets betänkande nummer 15, frågor om psykisk ohälsa, därmed är avslut.